spelar den nu. 50 kronor. Ja, det här är just det. Ja, det är just det. Det är svart för Svartnäs då. Och blåvitt för Finnmarken. Gult och blått för Sverige. Och sen är det Dalarnas klocka. Vad är du här? Det går nog. Det är mycket där. Vi tar en sån här istället. Kan man trolla med dem? Här har jag ett tomt rör. Tror ni det passar över här? Jo. Och vet, förr i världen, för länge sedan, de som fuskar och sånt där, nu gör ju inte jag det. De la över någon duk och sånt där, för då var det mycket enklare. Vill ni att jag ska trolla med duk eller utan duk? Utan duk. Det är lite svårare, vi provar. Eller ska vi ta med duk i alla fall? Vi provar. Pass på. En, två, en bred, tre. Oj. Vad tog den vägen? Och titta vad det ligger där. Det ligger en peng. Nej men titta! Gud har skapat tid och mannen brott ska bli bra. Jaga bort vad då? Ja, det är inte ja, den låter ju bra. Söndag, då har vi passerat marknaden. Vad var du då? Vad var det? Vi saknar jag vill inte visa. Vad har du saknat? Du håller dig utan beredningen, gäng. Han har gärna åker i sjön. Han har orädd att det är kallt här. Du, kan du hämta en liter i Åsjö hemma nu? En amerikan. Får du igen det sen? Va? Jag hör det, får du säga det här? Han är nätt ur. Han ska ha något jävla. Rauka.
Det förstod jag. Inga problem. Bra man bra som allt. Ja. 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 Det är inget museum utan ett levande hem. För att få bo här så måste man vara släkt med kalaschen. Släktingarna de bor ute här i stugorna och sen också i några rummen inne. Även köket är privat.